Magdalena Graf till sjukhus, drabbad av rosfeber igen, jobbigt. Magdalena Graf fick uppsöka sjukhuset i dagarna på grund av rosfeber. Det är andra gången hon drabbas av infektionen. Skit, skriver TV-profilen på sin blogg. Magdalena Graf har haft en fullspäckad sommar ihop med sin kärlek Louis Marti. Bland annat har de synts åka båda husbil och båt, dessutom reste Graf utomlands i början av juli. Men nu har Magdalena drabbats av ett tyngre bakslag. Drabbad av rosfeber för andra gången, jobbigt. Magdalena Graf berättar på sin blogg att hon fått rosfeber, för andra gången. Skit. Inte alls inplanerat. Förstörde mina planer helt. Jäkla rosfeber. Jag mår inte dåligt men jag känner och ser vart det är på väg. Fick det efter jag medverkande i The Island, låg inlagd i januari 22 i nästan en vecka. Fick antibiotika intravenöst, skriver hon. På Instagram har hon delat en bild från sjukhuset. Den förbannade rosfebern är tillbaks. Sist låg jag nästan en vecka på sjukhus med dropp och antibiotika. Skit, trist, jobbigt, ont, skriver hon på Instagram story. Vad är rosfeber? Så här beskriver 1177, rosfeber är en infektion i huden som orsakas av bakterier. Huden blir röd och svullen, och du kan samtidigt ha feber. Rosfeber behandlas med antibiotika. Du får en rodnad som breder ut sig i ett område inom några timmar. Den kan bli flera decimeter stor. Rodnaden är kraftig och har en tydlig kant. Det gör ont och blir svullet i det infekterade området. Du kan få feber. Nyligen drabbades även skådespelaren Claes Malmberg av rosfeber. Han fick åka till akuten på grund av tillståndet och ställer in två föreställningar av sin liveshow, enligt tidningen Bohuslänningen. Det skulle inte gå att uppträda, jag har för ont och sen har jag hög feber, förklarade Claes Malmberg.